Tigen, det är bara en vecka kvar till VSK fotboll spelar derby mot Syrianska. Du har ju varit i båda klubbarna i flera vändor. Vad tror du är att förvänta av de båda lagen på måndag kväll? Ja, självklart är VSK är ju och ska ju vara favorit, men derby är alltid derby och jag har spelat i bägge klubbarna och känslor för båda klubbarna, känner många i bägge klubbarna, så det blir en speciell match. Vad tror du att Syrianska har att bjuda på då jämfört med föregående år? Svårt att säga eftersom jag inte sett dem så jättemycket i år. Jag vet ju att det har ju gått lite knackigt i år. Man har förlorat många sedan förra året. Men derby är alltid derby och det är då de här riktigt stora lirarna ska kliva fram. Det är sådana har Syrianska ett par stycken också. Som målvakttränare, vi har använt 3 stycken keepers hittills. Alla har fått speltid i år. Vad har du att säga om det? Ja, det är väldigt positivt att vi har 3 så pass bra målvakter. Så att alla 3. Kitta har stått 3 matcher, Danén och Adrian en. Så alla har skött sig utmärkt. Det är jätteroligt. Och veckan inför då, när du tränar med målvakterna, hur ser förberedelserna ut? Varje träning är ju en förberedelse för matchen. Vi försöker under veckan titta igenom matchlika situationer som har dykt och kan dyka upp. Så tränar vi går om under veckan. Mycket är ju framförallt inläggsspel. Det är det som alla målvakter behöver förbättra.